Du ska knullas, hitmans kommer. Ska kniva upp din mage och grilla dina vidriga bröst, din horunge. Men har sånt kommit till din dotter också? Mm. I det här avsnittet ska vi prata om näthat med Frida Boysen som har fått utstå väldigt mycket sånt tyvärr. Det ska bli intressant att höra vad hon har berättat om. Ja, verkligen. Mm. Men först ska vi prata lite om vår sponsor som är Huawei. Vi spelar in hela den här säsongen med en Huawei Mate 20 Pro. Och den är ju väldigt bra. Men det är ju något speciellt som har hänt nu de senaste veckorna. Ja, de har ju kommit med en ny mobil. Alltså, den är så snygg. Ja, verkligen. Och den här modellen heter Huawei P30 Pro. Mm. Och den är ju väldigt bra på väldigt många sätt. Det är liksom nästa mobil nu. Och en sak som den är väldigt bra på, det är att ta selfies. Den känner då av detaljerna i ditt ansikte och ljussätter efter det. Alltså, fantastiskt. Mm. Ska vi testa det eller? Ja. Titta, så här bra blir det. Jättebra. Men nu ska vi sätta igång med avsnittet. Sociala medier kan vara fantastiska på många sätt. Man kan bland annat träffa nya människor och dela sina intressen. Men det kan även vara en levande mardröm för andra. En undersökning från 2017 gjord av Nordisk information för kunskap om kön visar att kvinnor och män i ungefär samma utsträckning drabbas av näthat. Men typen av hat skiljer sig åt. Män får ofta påhopp som gäller deras yrken eller hot om våld, medan kvinnor får utstå hat som ofta har inslag av sexism, sexuellt våld och trakasserier som är mer kopplade till person än ens jobb. I detta avsnitt ska vi träffa Frida Boysen, programledare för bland annat Trolljägarna, krönikör på Aftonbladet, författare och föreläsare och är en av alla de kvinnor som fått utstå fruktansvärda hot på nätet. Gud vad roligt att du vill komma hit idag Frida och prata lite näthat med oss. Det ska bli väldigt, väldigt spännande att höra. Ja, det är ett väldigt jobbigt ämne, men det är ändå liksom viktigt att ta upp. Det. Mm, absolut. Men du är ju här i egenskap av att du har fått väldigt mycket näthat, eller hur? Jo, så är det ju. Jag jobbar ibland som trolljägare och ute och letar upp nättroll. Och jag som väldigt många andra har ju personliga erfarenheter också av människor som verkligen lyfter fram det sämsta med sociala medier. Man använder det för att hata, hota och trakassera människor. Mm. Men vi tänkte om vi skulle börja prata lite om näthatare i allmänhet i och med att du har jobbat mycket på Trolljägarna och sådär. Mm. Ser du någon tendens? Alltså är det någon viss slags person som hatar? Eller kan det vara vem som helst? Ja du, det otäcka är ju att vi ser ju både unga killar och tjejer och tanter, lärarinnor, familjefäder och ja. Ja, det är ibland så. Känns det verkligen som att det är precis vem som helst. Sen tycker jag mig märka att det är ju lite vanligare tycker jag att kvinnor drabbas än män. Och ofta när kvinnor drabbas så ska man nödvändigtvis sexualisera våldet ofta som förs fram i de här hoten helt enkelt. Det är inte bara att man ska mörda rätt av utan det ska också gärna tyvärr tryckas in diverse hemskheter i form av våldtäkter eller att man ska förnedra den här kvinnan på massa olika sätt. Det är himla tråkigt. Ja. Men i Trolljägarna när ni liksom konfronterar dem, slutar de då? Ja, inte alltid tyvärr. Mm. Men ibland. Vi har ju märkt tillfällen när de verkligen har visat ånger och ringt upp och bett om ursäkt till de offer som de har hatat och betett sig vidrigt mot. Och inte fortsatt med sin verksamhet så att säga. Men i andra fall, det är många YouTubers exempelvis som är drabbade av näthatare och organiserat, alltså som ett trollnätverk som verkligen sätter i system att systematiskt hata YouTubers, influencers och också när de har familjer, deras barn. Mm. Ett trollnätverk som var efter bland annat Alexander Rask som också har berättat om det här, han är ju en YouTuber. Och där skrev de ibland att vi ska skjuta dina barn i ansiktet. Mm. Och sen, ja, och så skickar de hem skott i påsar. Nej. Hem till dem, alltså hagelskott och med deras barns initialer på de här påsarna. Åh, fy! Ja.
Och när en av sönerna fyller år så ringer det på en begravningsbyrå på och ska liksom hämta då den här sonen. Gud. Och han fyllde 6. Och man bara, alltså vad är det för sjuka människor? Och det är så systematiskt. De liksom börjar med näthat och de identitetskapar. Och alltså det är ju förföljelsebrott när man sätter system att ja, flytta adress på människor, beställa hem, allt möjligt. Skit, alltså kondomer, kanske tusentals eller hundratals läskflaskor. Alltså det är allt möjligt som man inte vill ha. Plus då i kombination med att man då ska våldta tjejerna i närheten av den här personen. Fruar, sambos eller ja, om du själv är kvinna då ska ju du våldtas förstås. Och barnen ska dödas och så vidare och så vidare. Det är riktigt vidrigt. Men vad tror du att de vill åstadkomma med att göra det här? Ja, jag träffade ju flera av de här personerna bakom de här hoten och det är svårt att nå fram till dem. Alltså, de var våldsamma. Till och med så där började ja, putta på mig och så där, ja, bort med kameran. Liksom. Man såg en backa och började trycka till kameraman. Och sen dröjde det inte mer än ett par timmar tror jag. När jag åker därifrån så hörs min dotter av sig och säger mamma, har du lagt ut mig på Blocket där? För det bara ringer folk hela tiden. Alltså, jag har fått nog 100 samtal på några minuter. Och jag bara svarar inte på någonting. Det är säkert mammas jobb liksom. Och sen kommer ju det hot i hennes mobil också. Och det är vidriga grejer. Jag kan läsa upp. Ja, jättegärna. Bara så man får ett exempel av vad det kan vara. De skriver då till min dotter och också till mig. Du ska knullas, hitmans kommer. Du kommer ångra dig så grovt, din lilla hora. Ska skjuta din kille och dig, din hora. Ska kniva upp din mage och grilla dina vidriga bröst, din horunge. Har sånt kommit till din dotter också? Mm. Men alltså, Alltså det är helt ofattbart. Och idag är hon 14 år. Och jag fattar inte hur man kan vara så låg att man går på ett barn. Jag har varit med om i många år när jag har jobbat som krönikör och journalist. Och så där, att, tyvärr, inte minst som kvinna, att jag blir utsatt för näthat. Som många. Men att man går på ett barn som inte har haft någonting med saken att göra tycker jag är vidrigt. Ja. Mm. Men det är inte bara du som är programledare för Trollägarna va? Det är Robert Aschberg också. Och får han lika mycket? Och det vet jag faktiskt inte riktigt om han får. Men han har verkligen också drabbats rejält får jag säga, av helt vidriga påhopp. Vi granskade en högerextrem rörelse som heter Granskning Sverige nu i senaste avsnittet. Och då kör jag en liten valleraff helt enkelt till en av de här ledarna som han skriver på sin Facebook-sida. Och hör av er om ni vill hjälpa till. Och vad det går ut på är liksom att ringa och göra bort journalister och politiker. Och sen försöka klippa ihop de här intervjuerna till helt obegriplig smörjad. Så då låtsas jag vara intresserad av det här, ringer upp honom och han berättar exakt hur jag ska göra. Och att han ska fixa kameraman till mig och manus och han ska redigera och klippa. Och hur jag ska göra då för att göra bort och vilka jag ska approchera och sådär. Och då när vi har sänt det här programmet då efteråt så läggs det då ju upp en dokumentär om min underbara kollega då, Robert Aschberg. Där han, alltså det framställs så mycket lögner. Och skit. Så det gjorde verkligen ont i mig att se en kollega drabbas på det viset. Mm. Men du pratade om att det var, vad var det du kallade det? Alltså flera nätroll som går ihop. Mm. Vad var det du kallade det än? Ja, både trollnätverk och rena trollfabriker egentligen. Men vilka är det? Och hur känner de varandra? Ja, det här första trollnätverket, de lärde känna varandra via Habbo Retro mobilspel. Ja, vadå, så de har bestämt sig för att nu ska vi gå ut och hata på folk? Jag vet inte riktigt hur det började. Vi har ju fått viss insyn i deras konversationer som de har. Jag tror att det var så att det började med att de var där inne och spelade i det här spelet. Och så, de här killarna har inte så mycket för sig kan jag säga. Några av dem har lite domar och sådär på sig. Men de är inte yrkesverksamma. De är unga killar som bor hemma fortfarande. Ja, det här blev väl en sysselsättning för dem. De går ju då ofta på människor med stora följarkonton, alltså sådär, stora konton med många följare. Jag tror att de helt enkelt blev så himla avundsjuka och arga så de skulle börja kriga mot dem och trycka dit dem för de skulle inte tro att de var några. Men tror du att det är tomma hot eller menar de det de skriver? Alltså i 9 av 10 skulle jag säga, runda slängar så gånger kanske mer så händer det ju ingenting i det fysiska livet. Utan det är bara tomma ord.
Och det kan vara obehagligt nog. Det är inte, ja, det är inte skönt. Och som när jag ligger liksom hemma och ska gosa med min tonårstjej och försöka lugna henne efter hela det här. Och så liksom kommer det rena mordhot på mobilen. Alltså rätt in i en sovrum. Det är inget mysigt. Nej. Och även om man säger, men du, det, du vet att de bara är idioter. Det här är bara snack. Alltså vet man inte det heller. Liksom. Nej, man vet inte till 100%. Även om man är helt övertygad om att ja, men det är klart att de inte kommer. Men jag har faktiskt varit med om också att hot på nätet har eskalerat till hot i verkligheten. Typ vad då? Ja, det var en annan högerextrem person som blev förbannad helt enkelt på publiceringar vi gjorde när jag var chefredaktör på GT, som är alltså då Västsveriges kvällstidning, en del av Expressen, där vi då skrev om bland annat Sverigedemokrater var det då som sa att nej, jag är absolut ingen rasist. Men sen så framkom det när vi granskade dem helt enkelt och avslöjade deras identiteter på nätet. Att de visst hade då sagt en massa rasistiska uttalanden. Vi tyckte det var intressant att granska det här eftersom de var då valbara. Och då blev han förbannad, den här människan, och började trakassera mig på Twitter bland annat. Och sa att han skulle komma med kniven och så vidare. Polisanmälde de här sakerna, hände ingenting. Man tror inte att något ska hända i verkligheten. Men, och han dök upp på redaktionen och kastade ägg och höll på. Men sen en dag när jag kom upp, då stod min vice vd, då hade jag precis varit ute på lunch, då stod min vice vd precis utanför vår entré där och med en uniformerad polis. Och så lyfter min kollega där på ett paket som står lite försiktigt. Och så säger polisen, men herregud, lyfter du det nu? Och han bara, ja. Ja, hur kändes det så, säger polisen. Han bara, det är som att det är något löst, tungt föremål i. Och då liksom polisen bara gapar i walkie-talkien till den här bombgruppen. Bara, stå på! Oh, och jag bara, vad är det? Han bara, och då var det adresserat då. Då stod det Frida, Sverige ett rasistiskt land, boysen på det här paketet. Mm. Och så säger han bara, du måste utrymma redaktionen nu. Och det var som att man var mitt i en film. Liksom, bombgrupp på väg, polisen bara utrymma allt. Nu, så det är bara att gå in till redaktionen och bara, hörni, lyssning allihopa, avsluta vad ni håller på med, det här är inget skämt, liksom, det är högsta allvar, vi har ett bombhot, liksom. Reser upp, ta med era grejer, ta på er kläder, ut fort mot dörrarna, men ta det lugnt, liksom. Man tror inte det är sant. Nej. Och det var som tur var ingen bomb, men det visade sig vara då just en stridskniv och en koran och ja, det är liksom inte så mysigt det där när det kommer så in på livet. Så visst är det så att nättroll kan dyka upp i verkligheten också. Även om det, tack och lov, är ovanligt. Mm. Och vad ska man då göra för att stoppa dem? Jag tycker absolut att man ska skärmdumpa om man drabbas av vidrigt näthat eller hot framförallt. Skärmdumpa och polisanmäl. Alltså det är ju inte okej att bli kallad för en jävla hora och du ska dö och så vidare. Sen är det ju så att 96% av alla olaga hot som kommer in till polisen läggs ner. Och det är ju förstås inte bra alls. 96%? Ja, 96% av alla olaga hot på nätet. Och det innebär att det är nästan lite anarki. Mm. Och det vet ju förstås de här människorna om. Och sen är det också en fin gräns om vad som är då olaga hot och vad som inte är det. Och det där har tyvärr också många blivit experter på att balansera på den där linjen. Ja. Det är ju obegripligt. Ja. Men vi får se. Alltså, det känns som att våra lagstiftare ibland kommer lite på efterkälken i den digitala utvecklingen. Att man inte riktigt hänger med. Och det är ju, jag tycker på ett sätt, obegripligt och inte acceptabelt att så få brott lagförs. Mm. Alltså människor idag, inte minst unga människor, alltså, själv jag tror tyvärr vågar jag inte säga det, men jag sitter ju, det är också faktiskt en del av mitt jobb, att vara på nätet. Men alltså, jag tror jag ligger på sådär 6 timmar per dag som jag håller på digitalt. Så det är en otroligt stor del av de flesta människor i Sveriges värld. Mm. Och är man helt rättslös där då? Men vad är det polisen kan göra idag? Jag ska faktiskt träffa polisen lite senare idag just i flera faktiskt av de här, det är lite olaga hotärenden. Och jag tror att de kanske eventuellt i något fall har kommit lite längre nu med teknisk bevisning. Det är ju vad de kan göra förstås om det finns en väldigt hög misstankegrad mot en eller flera specifika personer. Så kan ju polisen förstås häkta personen. Vilket har hänt i något fall här nu, och då beslagtar då mobil och dator och så vidare och går igenom och gör en teknisk bevisning och se om det finns vad det finns helt enkelt, om man kan se att jaha, titta här ser vi ju, det var ju du som skickade de här grejerna och så vidare. Men vad kan straffet bli?
Ja, det kan bli fängelse. Det kan bli jättebra. Ja, precis. Alltså, som i det här fallet med den här högerextremisten exempelvis, så fälldes han för olaga hot mot mig och bland annat i tingsrätt. Och där var man också faktiskt dömd för någonting som heter brott mot medborgerlig frihet. Och det innebär att jag jobbar ju då som journalist och då också som chefredaktör, publicist. Och han försökte ju aktivt stoppa mig. Han försökte ju tysta mig. Han sa det liksom flera gånger, så att det var det han ville. Du ska sluta med dina publiceringar. Då blev det faktiskt då, som sagt, fälld för brott mot medborgerlig frihet. Att man, alltså, att någon försöker tysta någon från att publicera någonting. Ganska. Och det blir ju liksom ett hot mot demokratin. Gud. Om folk sätter det där i system, då har vi snart ingen som vågar kämpa för det fria ordet. Mm. Men hovrätten mildrade det där till bara olaga hot. Men den här människan, det var inte första gången den här människan hade dömdes för något. Så han åkte in och fick sitta. Jag kommer inte ihåg exakt hur många månader det var nu. Men han frihetsberövades och satt i fängelse helt enkelt för det här. Så det händer ju. Wow. För det är inte lagligt. Nej. Man får inte mordhota folk på Twitter eller i andra sociala kanaler såklart. Men de som har gjort så här mot dig, har du anmält dem? Ja. Mm. Ja, nu drog jag på svaret och det var för att jag har nog inte anmält allt. Nej. Alltid. Och ibland känner jag bara att jag orkar inte. Nej. Alltså ibland har det varit så fruktansvärt mycket. Det har det? Ja, men kring vissa publiceringar, och det är väl ingen hemlighet, alltså, att vissa frågor är mer laddade än andra. Jämställdhet kan vara otroligt laddat för vissa, det är att det provocerar män där ute som tycker att man ska bara hålla käften in. Och det är ofta liksom inte bara att man är en hora, utan man är en liten hora, man är en liten vidrig hora, man är en smutsig liten vidrig hora. Man, alltså det är så en ilska bakom de här orden. Oh, så laddat och så många människor som är helt rabiata. Mm. Det är så mycket hat och så mycket ilska, så det är läskigt. Mm. Jag tänkte på det du sa också, det är bra att anmäla som han som åkte in nu, som har fått många anmälningar på. Så det gör ju också att det är jätteviktigt att liksom, man anmäler, exakt, som du sa innan. Precis, och också visa på hur stort och vanligt det här är, exakt, vilken stor problematik det är. Om vi inte anmäler, då kommer ju polisen aldrig att få tillräckligt med resurser. Och när vi har frågat polismyndigheten, jag och Robert då, i Trolljägarna, så då säger de att nej, men alltså, våra två egentliga problem är att vi har för få resurser. Och så är det ju det här att de inte har tillräcklig kompetens. Alltså för det är svårt och nytt för polis och åklagare att klara upp nätbrott. För många poliser så är det en helt ny värld och de vet inte hur man spårar och hur man gör och sådär. Så att det behövs ju mer resurser. Mm, jag tvivlar inte på att de vill göra ett gott jobb. Det är bara att de har inga resurser och de har inte tillräckliga kunskaper. Nej. Så därför är det viktigt att anmäla förstås, för att visa så här stort är problemet. Mm. Och det är också ett råd som jag har fått själv också förstås av liksom säkerhetsexperter och så vidare. Att inte ingå i diskussioner med folk som hotar dig och så vidare på nätet. För det göder ju dem också. Gud, ja. Samtidigt så tänker jag ibland att jaha, ska vi bara tysta ner det här helt och inte berätta om det och låtsas som att det inte finns när jag och väldigt många andra förstås, och andra som drabbas ännu värre än vad jag gör, alltså det påverkar ens liv, alltså herregud, alltså jag har ju också haft den där det är ju helt enkelt förföljelsebrott när någon hotar en helt enkelt, utan det är också att man stjäl ens identitet, som sagt beställer en massa varor, adressen, där håller på, alltså det tar så mycket tid och energi, så det är ju liksom sabotage. Mm. Herregud, hur ska man hinna jobba och göra någon nytta? Om det enda man behöver göra på dagarna är att ringa runt till massa myndigheter och företag och säga nej, jag har aldrig beställt den här soffan eller vad det nu är. Vem har tid? Alltså det... Jag fattar inte hur trollen har tiden. Nej. Hur hinner du sitta och göra det här? Är du så jävla patetisk att du inte har någonting annat att göra med ditt liv? Och det har jag tänkt på, att vissa av de här trollen som jag stött på tycker jag ändå är ganska tekniskt savvy. Sådär. De är inte några idioter ute på nätet. Alltså de verkar vara lite tekniskt kompetenta. Jag tänker, men herregud, är det någonting som alla skriker efter idag, så är det utvecklare. Ja, bara, men herregud, lägg energin på det. Du kan ju något. Du har ju en kompetens. Mm. Sen kan du göra det istället för att lägga typ en halvtidstjänst åtminstone, verkar det som. Ja. På att bara systematiskt, som ett arbete. Mm. Sorgligt. Så himla felriktad energi. De borde verkligen satsa på sig själva, något positivt av sina liv. Mm. De måste ta så mycket energi också och vara så arg hela tiden. Ja, verkligen. Står inte om man kan leva med sig själv om man bara hatar hela tiden. Nej, det känns väldigt ensamt och sorgligt och destruktivt. Mm. Men tack så jättemycket, Frida, för att du ville vara med och sprida lite kärlek bland all skiten ändå.
Ja, tack snälla ni för allt ni gör och ni är ett fantastiskt jobb. Mm. Och tack så jättemycket du som har tittat på detta. Lämna gärna en tumme upp och sprid lite kärlek du också. Så ses vi i en annan video helt enkelt.